Barnens bästa och barns rätt till inflytande är två av grundprinciperna som genomsyrar hela barnkonventionen. Och barnkonventionen är lag i Sverige. Artikel 3. De som bestämmer över dig ska alltid se till ditt bästa. Barnets bästa ska beaktas i alla beslut som rör barn. Artikel 12. Du har rätt att säga vad du tycker. Vuxna måste lyssna på dig. Barn har rätt att uttrycka sin mening och höras i alla frågor som rör barnet. Hänsyn ska tas till barnets åsikter utifrån barnets ålder och mognad. Artikel 31. Du har rätt till lek, vila och fritid. Du har rätt att delta i kulturella och konstnärliga aktiviteter. Så snart man gör något som på något sätt berör barn ska man tänka efter vad som är bäst för det enskilda barnet. Och då är det viktigt att ta reda på vad barnet själva tänker och tycker. Barnkonventionen talar om att det är vuxna som ansvarar för att ge barn sina rättigheter. Barn är rättighetsbärare. Vi vuxna, du och jag och alla med barn i sin närhet, vi är skyldighetsbärare, som barnombudsmannen uttrycker det. När vi hörde läsa nyss så läste han artikel 3, artikel 12 och artikel 31 i barnkonventionen. Vi hade också kunnat plocka upp artikel 17 som handlar om barns rätt till information. Varför är det viktigt då med barn och ungas inflytande och delaktighet? Ja, forskning visar ju att delaktighet och inflytande höjer människors motivation, människors engagemang och människors känsla av samhörighet. Och det är oavsett ålder och område. Och när vi då tänker på hur många människor som är barn i Sverige idag, 2,2 miljoner mellan 1 och 18 år, då blir ju det också viktigt. Inflytande och delaktighet är alltså grundläggande rättigheter. Men hur påverkar det här kulturarvssektorn? Barn och unga, kan vi se, är prioriterat område för kulturpolitiken. Från 2007 har institutioner inom kulturområdet haft i uppdrag att integrera ett barnperspektiv i sina verksamheter. Och för att skärpa det här eller betona det här så bad regeringen och kulturdepartementet 2011 29 kulturinstitutioner att ta fram och formulera egna strategier för att tydliggöra mål i verksamheten för barn. Men undersöker vi saken lite närmare kring de där barnstrategierna så verkar väldigt få av dem ha satt några spår. Offentligt finansierad verksamhet har ofta mål om barn och unga i sina strategiska dokument. Och också andra verksamheter, andra kulturarvsverksamheter, rapporterar också barns och ungas medverkan, ofta i publikverksamhet. Ändå är det ofta så att kunskap görs av vuxna och det sker i processer där barn och unga inte är delaktiga. Nu ska vi prata med några som faktiskt har prövat att släppa in barn och unga i sin verksamhet. Vi har pratat med 5 personer som kommer att dela sina erfarenheter och sina tankar om vad det här har betytt för dem. Kanske också lite om svårigheterna och hur man kan övervinna dem. 6-7 år sedan så påbörjade vi en resa med ett projekt som heter Take Over-dagen i Gamla Uppsala. Där vi har bjudit in 2 klasser om året, 9-10-åringar, till att ta över vårt museum, Take Over Day. Vi har låtit dem ta över allt. Allt utom larmet. Det är den enda saken jag brukar behålla
under Takeover Day på museet. Och det är en av de mer spännande saker jag har gjort under min museala yrkeskarriär, kan jag säga. Det har givit fantastiskt mycket spännande resultat både för oss som arbetsgrupp på Gamla Uppsala museum, men också för barnen som har varit med. Jag brukar säga ibland när jag tänker på det här att vi har förändrat sättet att se på kultur och kulturarv för 50-60 barn om året genom det här projektet. Det som jag tar med mig in till dagens projektstund är att berätta lite om det projektet som vi kallade för Fotografiskt uppdrag Halland, som vi lanserade här 2018. Och har drivit till och från sedan dess med inriktning mot att arbeta med extreme local history, som vi kallar den för. En särskild granskning av en enda liten plats. Och göra det här med hjälp av en grupp mellan- och högstadieelever som vi bjöd in för att vara vår huvudpart i dokumentationen av en specifik plats i Halland. Jag har med mig ett projekt som jag har drivit under flera år med att skapa ett uteklassrum i en förort i Göteborg. Och där har jag jobbat med att tänka kring skyltning, hur platsen ska utformas för de som bor där och inte minst då för de barn och unga som bor i området och går på skolan i området. Det jag tänkte fokusera på är ju tidsvalvet, som är en utställning för barn och barns historia sedan 150 år som vi öppnade för ett år sedan. Det jag bidrar med här, eller som var upprinnelsen tror jag till att jag är med och pratar här, det är att vi på Västmanlands läns museum funderade på vad händer när barnkonventionen blir lag. Och från det så har vi funderat på en ansökan som heter Mitt slott, ditt slott, som handlar om hur barn och kanske unga vuxna kan involveras i kulturmiljöarbetet. Det som är spännande är att det är inte bara barnen som lär sig saker och tänker nytt, utan min personal har ju också fått lära sig att egentligen tänka om. Att släppa kontrollen, det kanske är det svåraste för oss allihopa, att faktiskt ha den här totala tilliten. Jag vet att det var en liten diskussion i vår grupp första året, hur ska det här gå när de ville ta över kassan också. Pengahantering, det här kommer aldrig funka. Men de är fantastiska. Och vi har valt det här med pengahantering och faktiskt entré de här dagarna också. För att barnen vill så hemskt gärna hantera det. Det har varit en klar önskan från Vända Grupp. Att man ska få känna att det är på riktigt. Och det blir lite mer på riktigt när det är en entré. Och inte bara någonting man bjuder in föräldrar och vänner till. Barn har fantastiska nätverk. Spännande idéer. De har lappat hur mycket som helst inför de här dagarna i brevlådor. De har ringt journalister, de har skrivit till pressen, de har ringt journalister. De har bjudit in landshövding och allt det här är ju väldigt mycket mer spännande från ett massmedialt håll också. När man får ett samtal från en nioåring som säger: hej, jag tyckte att du såg snäll ut på din profil. Kan du komma och göra ett reportage om oss? Och de stackars journalister som säger att de inte jobbar lördagar har också inte blivit viktiga. Jag tänker dels att att barn är kompetenta nog att ha fantastiska idéer men också synpunkter som vi själva inte ser eller inte tänker på. Men sen tänker jag det som är åtminstone min stora lärdom, och det är någonting som jag har, liksom, jag har börjat initiera lite nu och kanske kan bli någonting. Det är väl hur ska vi jobba mer systematiskt? Hur ska vi kunna få in barn och unga på riktigt i museet som en del av när vi tittar på någonting för ett utvecklingsprojekt eller om vi tittar på nästa utställning eller nästa program. Att det inte blir ad hoc. Och kanske också att våga bli överraskad och att kanske också då våga ta till sig det som kan vara lite överraskande och kanske inte alltid är så bekvämt för museet.
Men vi gjorde också såna här vanliga värderingsövningar kring om man känner ett engagemang för byggnader eller för viktiga beslut som fattas. Och då ställde sig hela ungdomsgruppen på nej, det gör vi inte. Och när vi började prata om varför då, så är det att det spelar ingen roll om det är bra eller dåliga förändringar. Men vi fattar aldrig några beslut, det gör ju vuxna. Hur kan man driva någonting på lång sikt? Alltså, saker och ting tar tid. Och med skolan är inte det lättaste heller. Det är ett pressat schema, det är läroplaner, massor av saker man ska förhålla sig till. Vi är ju är i den här delikata situationen där vi sitter och inte jagar klick utan jagar LGR på något sätt. Utan vi vill kunna klicka av den här, oj, men det här uppfyller ju det här projektet till er hjälp. Vi är inte något extra, vi är läroplanen, vi är det förlängda klassrummet och allting. Och det kan ju vara lättare och svårare också att få loss dem på det här sättet. Vi fick ju faktiskt in jag vet inte hur många, men det var 29 000 bilder från hela Halland på det här projektet som vi hade. Och skulle då sortera det här, gå igenom det här, få ut det här, sortera blanketter, tänka på GDPR och sånt. Och sen så plötsligt så hade vi en pandemi som dök upp mitt i alltsammans som gjorde att vi halkade efter. Så att när vi väl skulle dela ut de här böckerna för att alla eleverna som var med skulle få sin bok för att det skulle kännas, då hade flera av dem gått över till nästa klass och splittrat så hade försvunnit. Så vi halkar ständigt efter i tiden när vi ska leverera tillbaka. Så vår planering på ett år är helt ovidkommande för dem som planerar som bästa fall på nästa vecka. Man tänker sig att det är tre delar i det här. Det är museet, det är barnen och sen är det skolan som är en part. Och få skolan att släppa in barnen lika mycket, det har varit lite svårare. Man är bunden till en läroplan. Men eftersom det här är ett projekt som man kan egentligen vinkla på många olika ämnen så går det. Men där har vi sett att det är viktigt att lärarna är med i den kreativa processen som vi upplever från museets håll. För vi tycker ju att det här ger oss mycket feedback. Och där har vi sett att den resan är något man måste bearbeta hela tiden. En del lärare verkligen totalt omfamnat och ser att vi är en del av matematikundervisningen när man står i kassan. Vi är en del av både samhälle, vi är historieundervisning, vi har varit inne och bakat saker och serverat mat där vi också har varit del av sådana här saker. Och sen är det ett fantastiskt sätt att få ihop en klassgrupp. För när man jobbar så tydligt mot ett och samma mål så har det här blivit fantastiska resultat i klasser och i paralleller. Där man helt plötsligt har grupper som har fungerat helt fantastiskt även efter takeover-dagen. Det finns en ganska stor vana vid de här första stegen. Man pratar om någon slags involveringstrappa eller någonting sånt. Så tycker jag att det finns att barn, steg ett, att barn blir lyssnade till. Det finns liksom metoder för, praktiker för, och museer kan vara duktiga på det i alla möjliga olika delar. Också få stöd att uttrycka åsikter som steg nummer två. Det finns också. Få bekräftelser på att synpunkter och åsikter beaktas. Det tycker jag vi har hört flera exempel på i vårt samtal. Men sen nästa steg, och även det efter det, att bli involverad i beslutsfattandets processer. Det är liksom, vad betyder det för oss? Och allra är det som steg fem då, att dela inflytande och ansvar över beslutsfattande. Vad ställer det för krav? Det kan ju vara ganska utmanande att fundera över de frågorna internt på ett museum. Så involvering i beslutsfattandets processer och dela inflytande och ansvar över beslutsfattande. Vad kan det vara i det som vi håller på med? Jag tycker också att vi ska inbjuda de personerna som har lust att göra det här att prata med någon som har gjort motsvarande tidigare. För nu har jag massa nya idéer om hur jag skulle ha gjort från början. Som vi missade under tidens gång. Allt ifrån att skulle blanketterna delas ut redan då och inte två veckor senare och inte skickas och så vidare. Allt att man det här att hade vi bara gjort så här så hade vi haft en mycket lättare efterarbetningsprocess och kunnat vara mycket skolsnabbare och inte musealt långsamma så att säga. Så att ta diskussionen med någon av oss eller andra som har jobbat med liknande projekt så kommer ni vinna väldigt mycket, för det är mycket jobb.
om det ska bli på riktigt och det ska bli så bra som det kan bli? Man ska inte planera för mycket, för tanken är inte att vi ska planera, utan barnen ska planera. Sen ska man nog tänka på, som jag säger, att det kan vara en trepartsdel i det här. Man ska låta barnen planera, men man ska också ha samtalen med lärarna innan, så de vet vad det innebär. Så att man inte hakar upp det, för både lärare och museum måste kommunicera samma sak till barnen. Det är en jätteviktig sak, så att inte vi släpper dem fria, men skolan har andra regler. Så det är väl det rådet jag skulle göra. Se till att du har pratat med den tredje parten och våga. Och blir det för stort, så våga en liten del. Det är en insikt som jag kanske inte, när du frågade först, Charlotte, vad har vi med oss från våra respektive projekt, så är ett sånt är att verkligen göra det på riktigt. Nu hade vi en konsult som hjälpte oss i förstudiet, för projektet, och hon var verkligen systematisk. Men att det måste få ta tid, det måste göras ordentligt. Förankra det, jag är där igen, förankra det ordentligt i respektive organisation. För att det är stor skillnad, nu pratar jag om hur det är hos oss, att plocka in barn i olika projekt som bollplank eller referenser, än att göra det systematiskt, långsiktigt, och att det faktiskt på riktigt kanske betyder stora saker. Då tror jag att det måste förankras ordentligt i organisationen. Jag tycker det här är så otroligt viktigt. Jag tycker att vi måste lyfta in barn och unga på ett tydligt sätt i museivärlden idag. Och inte bara då som en bihang till vuxna besökare eller som skolbesök, utan vi behöver tänka på att det är genom dem vi når nya besöksgrupper i framtiden också. Så att det är en jättestor utmaning och det är en jättestor inspiration. Men framförallt så måste det göras. Det är så vi får gå vidare. Det är ju framtidens besökare när vi behandlar våra barn och unga fint på museet. Nu har vi hört 5 röster från ganska olika verksamheter som har delat sina erfarenheter av att släppa in barn och unga i arbete. Viktigt, roligt, lärorikt, svårt ibland. Jag ville undersöka det där sista lite mer och pratade därför med en forskare vid Linköpings universitet, Anna Sparman, om hennes tankar. Barn skulle man kunna säga beskrivs ofta som det mest viktiga vi har i samhället. Det är det viktigaste, det är också vår framtid, det är barnen. Men samtidigt så finns barn också väldigt ofta underordnade. Att de inte får komma till tals, eller att vi skyddar dem eller tror att vi behöver skydda dem. Så samtidigt som vi ger barn kompetens och pratar om det kompetenta barnet, så pratar vi också väldigt mycket om hur vi ska skydda barn och så vidare. Och jag har ju själv en bakgrund och har jobbat på museum, och det jag tänkte mycket på då, det var ju det här att vi vill gärna lära ut om förr i tiden till barn och lära dem om det kulturarv som finns. Men ofta handlar det om att lära sig om vuxenvärlden, inte om att vara barn. Och det säger någonting inte bara om synen på barn, utan också hur vi samlar vårt kulturarv och hur vi skapar ett kulturarv. Att när det finns någonting i våra magasin och i arkiv, så handlar det ofta om att det är leksaker kanske, eller nyttoprodukter som barnvagnar och så vidare. Det finns inte så mycket om vad barn gör idag till exempel. Man har inte samlat in, det har kommit mer ska jag säga på senare tid, men det har länge varit så att man inte tar in det som barn själva skapar. Och det är ju ett problem. Och det kanske då också uppstår såna här institutioner som Barnbildsarkivet i Eskilstuna, som idag har 700 000 föremål skapade bara av barn, inte av någon annan. 700 000 teckningar och bilder finns i arkivet. Och ändå har det bara 1,25 anställda. Och det säger också någonting om synen på barn faktiskt. Vad vi har för syn på barn. Att här har vi ett internationellt erkänt arkiv som är ett av de största i världen faktiskt, när det kommer till det här med barnteckningar. Och ändå är det så få anställda. Och då kan man tänka att finns det 700 000 bilder
Och idag är det cirka 120-130 000 som är digitaliserade. Så det är också otroligt få som faktiskt är tillgängliga för folk att titta på. Då måste man verkligen gå till arkivet för att titta på dem. Och vi har ju fått då ett forskningsprojekt som heter Barns kulturarv, arkivets visuella röster. Och där vi jobbar tillsammans med Barnbildsarkivet i Eskilstuna. Och det spännande med det här är att vi ska digitalisera barns kulturarv, och där har vi valt att fokusera på barnkonventionen. Och det har vi gjort också för att det fanns sådana samlingar i arkivet, men för att det här är också ett sätt att nu uppmärksamma att barnkonventionen har blivit en lag, vilket ger barn rätt till att kunna uttrycka sig kring kultur. Men det handlar ju också om, tycker vi då, att man har rätt att bli insamlad som kultur, så att säga. Så att i engelska pratar man om childhood heritage eller child heritage, men vi vill lansera begreppet children's cultural heritage. Därför att vi vill visa på det här att barn är också kulturproducenter. Det här är inte en prioriterad grupp, helt enkelt. Och det gör att en nations kulturarv blir skevt när barnen inte kommer in. Och det här har ju naturligtvis med en förändrad syn på barnen att göra. Barn har varit länge väldigt passiva. Men idag har vi en syn på barn som aktiva, som aktörer. Som sociala och kulturella aktörer. Skolan pratar ofta om det kompetenta skolbarnet. Men det är precis som att den här kompetensen, den ramas ofta in och begränsas av yttre ramar. Så att det är bra att vara kompetent i en situation, men i en annan är det inte lika bra att vara kompetent. Så det tar tid att jobba in barn. Men sen hur mycket man ska bjuda in barn att vara med i olika saker. Jag tycker det är svårt att dra en linje ibland. För ibland så tänker vi så att ja, men nu ska vi ha med barn. Och så ska vi ha med barn jättemycket. Men hur ska vi ersätta dem? Alltså vi använder barns fria tid till att de ska göra saker för att vem ska bli nöjd? De eller vi vuxna. Och här tror jag att man ska liksom, man måste tänka mer än ett varv. Barn ska vara med till varje pris och de ska vara med ända in och formulera forskningsfrågan och så vidare. Och det är någonstans ett syfte att skapa jämställdhet och att man ska vara lika. Men man måste alltid, alltid påminna sig och komma ihåg att det finns en maktrelation mellan barn och vuxna. Och det betyder inte att vuxna alltid har makten, men det betyder att den alltid finns där. Sen kan den skifta och gå fram och tillbaka, men den finns där hela tiden. Och det får vi inte liksom glömma bort och jobba med den. Och det betyder att med är inte kanske alltid det som är det bästa sättet att jobba på. Det kanske finns andra sätt att jobba på som ändå gör att man lyfter fram och uppmärksammar barnen. Barn är en otroligt bred och stor kategori. Så att det är väldigt lätt att vi pratar om barn i generella termer. Medan barn är specifika och individer. Och där har vi både ålder, etnicitet, klass. Det är massor med olika saker som kommer in här, vilket betyder att vissa barn, om man nu är 18 år eller 17 och ett halvt, då kanske man visst ska vara med på vissa ställen, medan man, om man är 6 och ett halvt, kanske man inte ska vara med på samma ställen. Så att jag tror också vi måste vara medvetna om när vi pratar om barn, att barn är inte en sak och det är absolut inte en homogen grupp. Men det är väldigt lätt att vi pratar om barn på det sättet. Vi har hört ett antal röster från vuxenvärlden, men vad säger egentligen ungdomar själva om kulturarv och om det här att vara delaktiga? Jag fick möjlighet att ställa frågor till det ungdomsråd, den advisory board, som finns i Örnsköldsviks kommun. Ett svar som jag fick lät så här. Det är viktigt med att bevara, använda och utveckla kulturarvet eftersom det ger trygghet, sammanhang, mening och kunskap i livet. Låt oss lyssna lite närmare på vad två av medlemmarna i Advisory Board, Ida och Jenny, sa mer om kulturarv och barns och ungdomars delaktighet. Jag tänker att nu så är det väl kanske främst de som är lite äldre som
styra och ha ordning och engagera sig och se till att det händer saker. Men om 50 år så kommer ju de som är barn nu, då är det de som ska styra och ställa och hålla ordning på saker. Och får de inte lära sig nu hur de ska göra det på bästa sätt och hur de ska kunna bevara och utveckla och sådär, då kommer det som ta slut sen om ingen tänker fortsätta. Jag tror att det är viktigt att unga får engagera sig i kulturarv som kanske gör, som just rör ungdomarna som levde innan. Att det kanske är att de får förvalta sin åldersgrupp. Det händer något när unga lär sig att fundera själva. Det är då, men det är något som händer då. Men det är också viktigt att lära unga personer att lära sig att tänka själv och komma med förslag. Jag tror också samhällsengagemang växer också. Först och främst så når de ju en bred målgrupp. Man hamnar inte till pensionärerna som har tid över på torsdag eftermiddag, utan man kommer in nå alla. Och dessutom så kommer de ju även kunna bevara de barn och unga vi har och engagera dem och sedan ha någon som kan fortsätta driva museet eller som kan fortsätta komma med idéer. För det behövs ju nya hela tiden. Det är ju som om vi skulle sluta utbilda lärare nu. Om 70 år, ja, då har vi inte en enda lärare kvar. Det är lite samma sak. Att man måste ju kanske börja rekrytera nya ganska tidigt så att de skapar ett intresse för det. Det skulle ge dem bättre självkänsla och kanske också bättre självförtroende. Och känna att ja, nu har jag bidragit med någonting. Jag har lämnat något slags avtryck och det är faktiskt folk som tycker att min åsikt, mina tankar är värda att lyssnas på. Jag tror att har man inte hört det innan så kan en sån sak, en sån upplevelse vara jätteviktig för självkänslan och ens självbild. Och att det också kan kanske inte spåra alla, men det kanske kan spåra någon att börja engagera sig politiskt eller i någon annan samhällsfråga. Så det är jättebra för samhället om man tidigt lär unga att tänka efter själva och fundera och faktiskt tro på att det går att förändra saker. Att tror man helt enkelt får bättre samhällsmedborgare på huset. Kanske också en mer demokratisk värld där fler får höras och synas. Det finns ytterligare några saker att fundera över. Syftet är förstås centralt. Vad är det vi vill med det här? Vill vi låta barn medverka i planering och strategiska beslut? Eller vill vi utveckla en idé om en ny aktivitet genom att fråga en grupp barn om deras kunskap och erfarenheter? Vill vi bli bättre på att bemöta barn, ta emot barn och deras tankar i vår verksamhet? Eller är det så att vi vill stärka hur barn får synas i den där övergripande berättelsen i en utställning eller kanske i en samling? En grundläggande del i arbetet med att stärka barns och ungas delaktighet och inflytande handlar förstås om att börja prata om hur det ser ut i verksamheten idag. Vilka förhållningssätt, vilken barnsyn som dominerar. Våga problematisera och kritiskt granska det.
En annan forskare jag pratade med, Erik Amnå vid Örebro universitet, han sa så här: att släppa in barn och unga kräver kanske uppoffringar och nytänk. Vad är vi beredda att förändra och förnya och avstå ifrån? Vad är det i vår profession som skulle kunna fördjupas och vitaliseras av ett sånt här arbete? Och hur ska vi formulera arbetet utifrån vår yrkesroll, vår yrkesstolthet? Avslutningsvis, om du letar efter konkreta råd om hur man metodiskt kan gå tillväga för att öka barns och ungas delaktighet och inflytande, så finns det bra material att ladda ner från Barnombudsmannens hemsida, Unicef, BRIS, Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor har också bra material på sina webbplatser. Om du vill veta mer om den verksamhet som vi har pratat om idag, så hittar du kontaktuppgifter till oss som har medverkat i slutet av den här filmen. Det finns förstås många fler initiativ i vår egen sektor, många utanför den i omvärlden. Många som man kan lära av och inspireras av. Men det blir en annan historia.